Marco! Mr. Leopold Lundström Silver! Leopold Silver! Kom igen Leppe! Deluxe! Ja. Ska jag filma stavarna? Jaha, sen fick jag dem. Start nummer 4-3! Linn Åberg! Yeah! Kom igen då, Linn! Ja! Kom igen, Linn! Philip Malker! Start nummer 5, det är Ebba Mobager! Kom igen Ebba! Start nummer 6, det är Tim Berggren! Kom igen Ebba! Start nummer 7, det är Nelly Jakobsson Höghöft! Kom igen nu! Kom igen Nelly! Höghöft! Start nummer 8, det är Ludvig Bylund! Välkommen fram! Kom igen nu där! Start nummer 9 heter Lovisa Folke Elström! Varsågod! Kom igen Lovisa! Lovisa heter hon. Nummer 1, Sara Lundström. Heja på nu då!